Är det möjligt att en femåring kan lösa talet 43 plus 14 minus 23 plus 56 plus 230 med hjälp av huvudräkning och göra det lika fort som jag läste upp det? Om du fortsätter att titta på den här filmen får du svaret. Svenska barn och ungdomar presterar allt sämre resultat i matte. På många håll i Asien har man inte samma utveckling. I många år har jag som lärare använt världens äldsta räknehjälpmedel, den kinesiska abakusen, för att utveckla räkneförmågan hos de elever jag möter. Abakusen brukar fungera oavsett ålder. Mitt abakusintresse gjorde att jag fick en inbjudan från Peking att komma och studera hur de arbetar med detta i Kina. Nu ska du få se glimtar från en lektion i abakusräkning. Jag filmade det här på ett fritidshem i Peking i juni 2009. Barnen är mellan 4 och 7 år. För att aktivera alla sinnen och för att utveckla förmågan till att se inre bilder delas lektionen upp i 6 moment. Momenten är de samma under lång tid. Det är bara innehållet som blir mer och mer avancerat. Först värmer eleverna upp. De räknar nu så fort de kan från 1 till 300. Nästa steg är att träna snabb avläsning av talgestalter. Eleverna lägger sedan talen på den egna abakusen och skriver med siffror. Den elev som har tränat längst har haft 2 lektioner i veckan i 2 år. Den mest nytillkomna eleven har hållit på i 6 veckor. Mina gymnasieelever klarar också att läsa av 5-siffriga tal, men inte lika snabbt som de här barnen. Nästa steg är att eleverna får se tal i sifferform snabbt. De lägger sedan talen på abakusen och skriver med siffror. Sen får eleverna träna sin lyssningsförmåga. De får höra men inte se serier av additioner och subtraktioner som de snabbt ska göra på abakusen. Talen är av typen 67 plus 14 minus 42 plus 123 plus 25 minus 7 plus 14 384 876 250 Det femte momentet kallas mental abakus. Eleverna ser abakusen i sitt inre. De flesta räknar sedan talen genom att röra fingrarna som om de skulle ha en riktig abakus. Flickan här har kommit längst. Hon har slutat att använda fingrarna. Hon tittar bara upp till höger och gör inre bilder. 10-29. När man gör hjärnskanningar på personer som räknar med hjälp av abakus ser man att de använder höger hjärnhalva, det vill säga traditionellt konstnärliga delar för att huvudräkna. 开始，68 30 65 97 24写继续按手放低一点不放那么高啊6岁
Till slut räknar eleverna betydligt mer avancerade tal. I det här fallet serier av additioner och subtraktioner med femsiffriga tal. Den här pojken har hållit på ungefär 5 minuter för att komma så här långt. Han är nybörjaren i gruppen, men han gör snabba framsteg. Eleverna som lär sig räkna med hjälp av Abacus bygger en säker grundläggande taluppfattning. Det blir sedan en bra grund att stå på för vidare matteutveckling. Eftersom man alltid betraktar siffran och dess platsvärde samtidigt blir det sedan lätt att förstå själva decimalsystemet. De får också en mycket säker huvudräkning och förståelse för de olika räknesätten. De får också ett bättre arbets- och sifferminne. Nästan mest värdefullt är den effekt på allmän intelligens och problemlösningsförmåga som omtalas i kinesisk och japansk forskning. Min förhoppning med den här lilla filmen är att kunna inspirera dig till att prova Abacusen som språngbräda för matematisk utveckling. Jag har gjort ett läromedel, Finn din matteglädje, som du kan läsa om på den här hemsidan. Du kan också se när jag har kurser kring det här. Du kan också klicka på länken till forskning och fördjupa dig lite mer kring hur arbetssättet utvecklar intelligens och tänkande.